Nu ska jag säga direkt att jag inte är jättebra på att cykla. Som ni ser, jag kan inte riktigt kontrollera vart jag ska. Men jag tänker att jag gör ett gott försök i alla fall. Målet är ju att vi ska klara banorna åtminstone. Klara racen. Gillar ni det här klippet får ni gärna ge det en tumme upp, kommentera, prenumerera, slå på notisklockan, dela det här med en vän. Precis som Mickey Mouse Clubhouse fan gör. Och han är ju en av mina prenumeranter. Han kommenterar, prenumererar, slår på notisklockan, delar det här med en vän. Det vet jag att han gör. Han ville bli nämnd i min nästa video, sa han i förra videon. Där jag sköt en albino. Så det är väl inte mer än rätt att jag nämner hans kanal. Det är även hans kanal, alltså Mickey Mouse Clubhouse fan. Så gå in och kika på den om ni vill göra honom glad. Och mig glad. Så det här går ju jättebra faktiskt, tycker jag. Har gått sämre. Så där ja, 1 minut och 41 sekunder menar jag. 141 sekunder höll jag på att säga, men det var fel. Och nu kan det ju vara så att jag råkade köra radiostyra bilen utan att spela in. Det var lite dumt av mig, och det går bara att köra det racet en gång per dag. Så jag vet inte, det blir en jättekort video. Men vi får se vad som händer med den. För att det var slut för den här gången, tycker jag. Gillar ni klippet får ni gärna ge det en tumme upp. Kommentera, prenumerera, slå på notisklockan. Dela det här med en vän och slå på, och så ses vi i nästa video helt enkelt. Ha det bra och hej då!